och välkomna hit! Jag heter Kerstin och det här är mitt lilla hörn av världen, min lilla Youtube-kanal, Livet på glid. Vad roligt att ni har hittat hit och ni är så många som har hittat hit den sista tiden så att jag glömmer oftast, alltid, jämt bort att presentera mig i början av mina filmer. Jag utgår från att alla vet vem jag är, eller känner mig privat på något sätt, men så är det ju förstås inte. När jag går och pratar med kameran så glömmer jag ofta bort att det är någon som kommer att titta på det. Så att, ja, Kerstin heter jag i alla fall och jag sitter i min husbil där jag har bott i drygt 2 år på heltid. Det började som en semester men jag blev kvar och älskade. Det är det bästa jag har gjort, att släppa taget om den normativa livsstilen och bo så här. Jag trivs så bra. Vi är ju 2 som reser tillsammans. Det är jag och min partner Peter. Därav det är 2 bilar ofta i mina videos. Och vi bodde i varsin bil när vi träffades. Och ser ingen anledning som helst att byta ut det mot en gemensam bil. Vi särbos på jul. Det funkar jättebra. När vi behöver göra någonting på egen hand så tar vi bara vår bil och sticker iväg och gör det. Det funkar hur bra som helst. I förra filmen var vi på Gotland. Vi har hunnit ta oss ända till västkusten sedan dess. Just nu är vi på Orust. Den här filmen handlar väl lite om hur vi har tagit oss från ostkusten till västkusten. Vi besöker Skänninge i Östergötland, Vadstena. Och sen slutligen hamnar vi här på Orust och har gjort lite saker här också. Nu ska jag inte prata mer utan nu tar vi och tittar på filmen. Idag besöker vi Skänninge. Skänninge ligger i Östergötland i Mjölby kommun och är en av Sveriges äldsta städer. Vi har precis varit inne i den jättestora kyrkan här. Maria Vårfrukyrka eller Vårfru Maria kyrka kanske den hette. Jättevacker. Och sen har vi spatserat runt lite här. Det är ett par plusgrader bara och regnet hänger i luften. Men det är härligt ändå. Och som sagt, en av Sveriges äldsta städer. Man har hållit marknad här på torget bakom mig. Där. I 1000 år. Regelbundet. Och jag lärde mig också i morse när jag googlade lite om Skänninge att 1806 hade man Sveriges första elefant på besök här. Otippat. Och det var ju förstås stor uppståndelse och många ville komma och se den där elefanten. Och det blev sån upprördhet runt biljettpriserna. Så man fick kalla in militären för att lugna ner folkmassan. Ja, det hände här i Skänninge för, ja blir det, drygt 200 år sedan. Nu har vi förstås hittat ett café. För jag har alltid min kaféradar på när vi är ute och besöker små orter. Så nu ska vi in och dricka kaffe. Då har vi fikat färdigt.
Nu ska vi gå tillbaka till våra bilar. Och förmodligen åka vidare mot Vadstena. Hur uttalar man Vadstena? Vadstena. Vadstena. Vi går nu på en av Skänninges allra äldsta gator faktiskt. Follingegatan tror jag den heter. Den finns registrerad redan 1407 i något köpebrev. Kan ni fatta? 700 år sedan, eller vad blir det? 600 år sedan. 600 år sedan. Ja, men det blir väl då kanske ett litet besök i Vadstena. Och efter det åker vi kanske ner till Omberg. Där var vi i våras. Då var det kallt och blåsigt. Så vi tänker spana in det igen då. Se om det ja, det är kallt nu också, men på ett annat sätt. Omberg är fint. Och när vi har varit på Omberg, jag fattar inte hur mycket bilar det är här i lilla Skänninge. Det bor 3000 människor här. Och sjukt mycket trafik. Eller beror på vad man jämför med. Men när vi har varit på Omberg så funderar vi på att dra oss neråt västkusten till. Inget bestämt. Och allting ändrar sig hela tiden. Så vi får se. Men jag har knappt varit på västkusten norr om Göteborg. Jag har varit i Smögen en gång, jag vet inte. Jajamän! Har ni en YouTube-kanal? Ja. Vad heter ni? Livet på glid. Har du det då? Nej, inte än. Du får skaffa det. Okej. Ha det bra. Jag ska kolla på er sen då. Ja, det gör det. Livet på glid. Okej. Vad roligt! Den här lilla killen på sparkcykeln som åkte förbi undrade varför vi gick här och pratade med en kamera. Har ni en YouTube-kanal? Ja. Jag ska kolla på er, känns han. Vad roligt. Ja, kanske vi har en följare till. Och hans föräldrar. Vem vet. Ja, i alla fall. Möjligtvis åker vi över till västkusten. Om inget annat händer på vägen. Vilket det kanske gör. Fredag eftermiddag i Skänninge. Från Skänninge till Vadstena. Och här går vi vid Vadstena slott. Vadstena slott, inget annat. En krispig morgon idag. Hör
Första frosten i Vadstena. Vackert väder. Titta så fint. Blå himmel, det var några dagar sedan. Vi har sovit med slottet som utsikt. Nu har jag gjort kaffe. Och nu ska jag kila över till Peter som står här precis bredvid. Och se vad vi ska hitta på idag. Jag måste öppna själv. Solsken alltså. Det här är ju fantastiskt skönt. Nu har vi druckit kaffe. Käkat lite lunch. Och gjort en plan för vad vi ska göra idag. Och de planerna inbegriper först en liten förmiddagspromenad här i Vadstena. Lite kylslaget. Men gud vad härligt med sol. Så jag ska ta och gå bort till klostret tänkte jag. För det har jag aldrig tittat speciellt mycket närmare på. Så det ska vi börja med. Hur står det till idag? Va? Jag frågade hur det står till idag. Det är bra. Det är bra tack. Ja, bra. Ja, ni fick ju se Vadstena slott igår. Men då var det ju så mulet och tråkigt. Nu är det solsken. Vad vackert det är. Så, nu har vi strosat lite på stan idag igen. Druckit en kopp kaffe. Köpt kaffe i en liten butik med
pepparkakssmak. Det ska bli härligt. Och här bakom mig står de och säljer julgranar. Mysigt. Måste visa kaffet förresten. Så här. Julkaffe, pepparkaka. Nu ska vi tillbaka till bilarna och sen så ska vi åka någon annanstans. Får se vart vi hamnar. Då har vi kommit fram till nattens boplats. En skidklubb där vi kan stå. De har dusch här också. Känns lite lyxigt. Peter stack iväg på en riktigt lång promenad här. Så jag tänkte väl att jag också skulle gå ut och gå lite. Jag vet inte vilken sväng han tog. Det blir väl mörkt om någon timme så jag hoppas han inte tog milrundan. Eller att han tog med sig pannlampan i alla fall så det lär bli svart. Jag tror att jag tar den där lilla knatterundan i alla fall så gör jag någonting. När jag ändå går här utan att ha någon annan att prata med så kan jag väl lika gärna prata med er. Det har ju blivit lite oregelbundet med filmer. Och alldeles för glest emellan dem också. Men det beror ju på att jag nu för tiden under hösten har lektioner dagtid. Och nu när det är så pass mörkt på eftermiddagarna så slutar jag skolan ungefär samtidigt som solen går ner. Så det blir liksom ingen tid på vardagarna. Hålla på och filma, tråkigt nog. Så det blir på helgerna. Det är inte alla helger heller vi står så till eller gör någonting som känns speciellt roligt att dokumentera. Så vissa helger går bort. Därav att det har blivit så nu under hösten. Jag är jätteglad i alla fall för att ni hänger med mig. Och väljer att titta på det som ändå läggs ut. Så att min ambition är ju förstås att hitta tillbaka till veckovisa filmer. Det är jullov här snart. Vi är väl lediga i alla fall i 3 veckor tror jag. Så då borde det kunna bli lite mer regelbundet, det hoppas jag. Ja, men då vet ni i alla fall varför. Jag har inte tröttnat. Jag tycker det är superkul fortfarande. Det här med rutiner och följa schema krockar ibland med vad jag egentligen själv innerst inne vill göra. Men det får man ta. Det är ändå kul att lära sig saker. Vi sitter med Illustrator och InDesign och Animate och Photoshop och den typen av designprogram. Så det är roligt att lära sig lite om sånt. Så där, knattepromenaden, 1,5 kilometer avklarad. Nu ska jag gå in och göra en kopp te.
Från solsken och barmark, nästan plusgrader i Vadstena, till minusgrader, lite snö på marken och ut i skogen. Vi är ute i skogen. Utanför Falköping har vi tagit oss till. Det finns ju inget fel väder, bara fel kläder, eller var det tvärtom? Vi ska i alla fall ta och göra upp en liten eld här där vi har slagit läger för en natt. Äntligen får vi koka lite vatten och göra lite te. Ja, inte trodde vi att vi skulle frikampa en vecka in i december ungefär. Men det går bra. Man får se till att fylla på gasol. Man får se till att parkera på bra ställen så man inte blir insnöad ifall det skulle börja snöa. Det är väl det man behöver tänka på, tänker jag, så här års. Det funkar bra. Det är kanske inte fullt lika mysigt att gå ut och ta morgonkaffet på trappen. Men så här, när man är ordentligt påpälsad och gör upp en eld, så går det alldeles utmärkt att sitta ute ändå. I morse vaknade vi utanför Falköping. Nu är vi på västkusten. Vi är på Orust. Ser ni så vackert? Och fast jag har varit nästan överallt i Sverige. Nej, det har jag verkligen inte. Men jag har kört rätt mycket bil, åtminstone i södra Sverige. Men jag har aldrig varit här. Så coolt. Nu tror jag bestämt att vankas kaffe inne hos Peter. Oj, jag fastnade. Gud vad varmt och skönt att ha här inne. Är det varmt? Ja, det var varmt. Nu, ja, så häftigt. Nu är vi framme där vi ska bo i natt. Jag minns inte vad stället hette nu, men ligger ute i havsbandet. Och nej, det är inte Smögen. Det går massa färjor härifrån. Det är någon liten hamn här i alla fall. Och vi har liksom lite sjöutsikt här, en liten vik. Vi ska ta en liten promenad här innan mörkret är över oss för idag. Jag tror till och med att det är lite ljusare här än på ostkusten och lite längre norrut. Kan det stämma? Jag har aldrig fattat det där med när solen går ner och att det är olika tider. Alltså i Sverige. Det har jag aldrig riktigt förstått. Men det är så ljus här fortfarande. Klockan är 4. Och solen har nästan precis gått ner, känns det som. Det var ingen dum idé att åka till västkusten, hörde du. Ja, jättefint. Det var till och med din idé att vi skulle åka hit. Var det? Ja, det var inte ens min idé. Ja, jag är det. Du hade en bra idé den här gången. Men det är inte så ofta, va? Nej, oftast är det mina idéer som är bra, men
Men den här gången var det din. Här får man ju öva på sina bergsgetsskills lite grann. Klättra lite här. Upp på toppen av den här bergsknallen. Tänk om vi kanske ser havet här uppifrån. Inte riktigt havet. Fast det finns där bakom. Väldigt fint. Alltså, vilken dag. Vi vaknade upp till lite snö här på Orust. Men sen kom solen. Och det är så fint här som man blir alldeles mållös. Nu ska vi leka turist här ett tag. God morgon Peter. God morgon. Vilken strålande dag. Helt fantastiskt. Det är så hälsosamt och stärkande i fjällen. Ja, det känns lite som att man är i fjällen faktiskt. Vi ska åka till Gullholmen. Käringön var ju också på tapeten. Men resan dit tar 40 minuter och till Gullholmen tog det 5 eller 10 minuter. Så då tar vi Gullholmen. Det var ett café som var öppet där också, eller? Jag hoppas att det finns någonstans där vi kan ta en kaffe. Och så ska vi ju fota och filma lite och bara njuta av den här helt makalösa dagen. Nu är vi nere vid färjeterminalen. Ni kanske skymtar lite hus där i bakgrunden. Det är Gullholmen, det är jättenära. Peter föreslog att vi skulle simma över, men... Lite löjligt med båt. Löjligt med båt. Den där korta. Ja, jag hoppar det tror jag. Vi ändrade oss och åker till Käringön istället. För att nu sitter vi på båten. Och det var ju så himla nära över till Gullholmen så vi vill åka mer båt. Så vi åker till Käringön istället. Och där fanns det tydligen något litet café öppet. Sånt är viktigt. Ja. Kul att åka båt. Ja, så det är kul att åka båt. Så vi tar en lite längre färjetur istället. Då var vi här på Käringön. Efter en jättefin liten båttur på 35-40 minuter sådär. Så nu ska vi strosa omkring lite här.
Hej, jag är alldeles snöig om fötterna. Kaffe. Men hur mysigt var inte det här då? Nu har vi druckit lite kaffe och Peter har käkat fisksoppa. Den var god. Den var smarrig. Nu ska vi ta färjan här över till Tuvesvik igen. Då är vi på, jag höll på att säga fastlandet igen, men det är vi ju inte. Vi är tillbaka i Tuvesvik på Orust efter en supermysig utflykt på Kärringön. Nu ska vi gå tillbaka till bilarna. Jag är lite frusen faktiskt. Det ska bli skönt att komma in i värmen. Jag hoppas det är varmt och skönt in i bilarna nu. I alla fall, du har det skönt. Det vet jag, men jag hoppas det är varmt. Jo, för att du har en modern bil. Så häftigt när vi kommer tillbaka till bilarna och solen har värmt så pass mycket att det har smält runt omkring. Titta inte på hur skitiga bilarna är. Men man får liksom värsta vårkänslorna. Här skulle man vilja sätta sig och dricka en kopp kaffe nu. Men vi ska köra vidare mot nya destinationer. Jag pratade om Tjörn tidigare, men det är söderut och vi ska ju norrut. Så att vi struntar i Tjörn den här gången i alla fall och rullar norrut. Här har vi stått i natt vid någon liten brygga och sjö. Ganska så fint. Kallt har det varit. Så kallt att mitt vatten har frusit i natt. Jag fick en kopp kaffe ur kranen i alla fall innan det liksom slutade rinna. Vi ska åka och ställa oss på en ställplats nu i natt. 1 eller 2 nätter. För att det ska komma rätt så mycket snö här i området ikväll. Eller lokalt mycket snö. Jag vet inte om det kommer drabba oss. Och 1 eller 2 nätter, det sa vi på Gotland också att vi skulle stå 1 eller 2 nätter. Vi blev kvar en hel vecka nästan, så vi får se vart det slutar den här gången. Så vi håller på att packa ihop bilarna och ska sticka iväg nu. Nu har jag satt mig i hytten och ska försöka starta bilen. Det är spännande varje gång när det är minusgrader. Framförallt när det har varit riktigt kallt, och det har nog varit neråt 10 i natt. Så att ja, ni ska få höra hur det låter när man ska starta en 26 år gammal dieselbil. Nyckel i. Sen stänger jag av fläkten. Och så släcker jag lyktorna för att spara batteriet. Friläge växeln och så brukar jag vänta några sekunder för att allt ska starta igång om det nu finns en dator i den här bilen. Jag antar att det gör det. Okej, nu testar vi. Ja. Hon tycker inte det är kul, men hon startar.
duktiga Evangelina. Ja, vad skönt det är varje gång hon startar. Vi har en sån här jumpstarter. Peter har en sån jumpstarter som man kopplar på batteriet. Så det är ingen panik ifall hon inte startar så länge Peter är med. Eller så länge den där manicken finns tillgänglig. Men det är ändå skönt att slippa hålla på och öppna motorhuven och fixa. Så att ja, nu kan vi köra vidare till nästa ställe. Ja, det är lite speciellt att bo i husbil på vintern. Man vet aldrig vad som händer. Spännande varje dag. Oförutsägbart. Tror att det som gjorde att vattnet har frusit, vi är och slänger sopor nu som ni ser. Det som har gjort att vattnet har frusit är att jag har den här fantastiska inneväggen nu som gör underverk med klimatet i bodelen. Men det gör ju också att det blir utetemperatur i hytten. Och är det minusgrader ute, då blir det minusgrader i hytten. Trots att jag har mitt vintertäcke på. Och eftersom jag fyller på vatten där så... Min vattentank är liksom tudelad. Man fyller på där vid passagerarstolen. Och sen så är det en liten tank under bakom passagerarstolen. Och sen är den kopplad, förgrenad på något sätt till den stora tanken som är bakom förarstolen. Så att ja, någonstans där sitter det en ispropp nu och blockerar vattnet effektivt. Så att när vi kommer till ställplatsen tror jag att jag får ställa min lilla fläkt i hytten en stund och försöka tina upp allting. Så ja, wish me luck. Det är ganska skönt att ha rinnande vatten i bilen. Framförallt eftersom mitt extra vatten i dunken bara var en stor isklump också. Nu är vi framme. Jättesöt liten ställplats. Eller inte så liten, ganska stor. En fårfarm. Det ligger en gårdsbutik där bakom också som har öppet idag. Superkul, där ska jag gå in och titta. Så ja, men här, låt det snöa. Låt snön komma, nu är vi redo. Så här står vi så länge vi behöver. Uppkopplade på 16 ampere stolpar. Det var länge sedan. Och navelsträngen in i bilen där. Vi ska gå och titta i gårdsbutiken och se vad de har för något. Och ja, de har inte bara får på den här gården. Utan vad söt den är. Skulle du vilja ha en sån i bilen? I bilen? Jag vet inte, den får inte plats. Här hade de ju så mycket godsaker. Marmelad, vinäger, sylt. Lång lista på egna köttprodukter. Hemodlad lök. Hemodlade fårskinn. Och jösses vad mjukt och lent det var. Det var fint. Lammstek köpte jag. Så har vi gjort rätt för oss lite grann och handlat i deras gårdsbutik. Nu ska vi tillbaks till bilen, lägga ifrån oss köttet och sen ta en promenad. Och med dessa ord så avslutar jag även den här filmen. Tack för att ni har tittat ända hit. Prenumerera såklart.
Ge en tumme upp, skriv jättegärna en kommentar, jättekul att läsa. Så får vi se hur mycket snö det är imorgon när vi vaknar. Det får ni se i nästa film. Ha det så bra, hejdå! Och hur gick det då med mitt frusna vatten? Jo då, när temperaturen steg in i bilen under dagen så släppte även isen. Så nu funkar det.